Santi did bugge. Ay, Macarena, ay. Sí, el Macarena con la cosa de nada. ¿Qué es eso, Dios? No es cosa de nada. Ya tú estás que Jag trodde att han skulle ta min mänskin nu. Yep. When you wanna walk around and sit in the semi lane, go. Yep. Un clap para us in 1v1. Un foros, un dranol. Oh, we must go that far. Jag vill inte slurpa. Jag vill inte här. Vilken är bäst Starclad? Visa. Vilken bäst Starglider? Vilken? Kom ner till mig. Vänta. Jag har den, Bugge. Jo, jag har den där. Det är den där med ansiktet. Bugge, jag har den där. Är det den här dinosauren på den? Ja. Det är något på den. Ja, jag har den. Ferretten. Pajna. Jag sa inte det där. Jag sa inget. Han är smart. Han har nästan allt F i skolan. Mm. Wow, vad fan är Zubtuna? Pappa är... Pappa Bugge. Min pappa körde Fortnite. Chapter 1. Ha, sista gången var online. Du vet att sista gången han har spelat? Chapter 1, säsong 9. Sen igår han gick online på natten. När...
igår. Han fick 15 styles skins. Han fick 800 V-Bucks for some reason. Och sen han fick något Save the World skin. Och sen han köpte The Crew. Alltså för den här Crew för Battle Passet. Ja, yeah. Ändå han gjorde. Han vann hans första game. Mannen, han uppdaterade Fortnite. Det tog så himla länge. Bravo. What the fuck, man? Kom, vi tar slöp. Mina tre medkits! Va? Tre medkits disappear, sen det kommer min inventory. Jag har hittat en secret room. Va? Kom här och kolla. Jag har hittat något. Hur fan har jag aldrig sett detta? Jag kan inte göra det, va? Jag kan inte upgrada. Jag har ingen knapp för upgrade bench. If they can, jag har ingen knapp.
casa. Leio é T-Box. É, eu mostrei um. Ah, Heidô, Leio. Heidô. Я глянь, где Анведа пушил так, мы на Ансанске его. А так скрибарго. Я вот это. Дэн на кому гой сендер, дэн на вилен. Вилен кому габор. Я кому еде буст. Buga sta na stiglia, come jede in boost. Nah, never mind. Varme de Leia, varme de Nonno, Builder Pro eller Combat. Legend, legend. Hur är combat svår? Vänta, vänta, fickan. Aj. Det är inte. Det behöver du precis säga. Jag kan edita alla. Där är de. Det är en OG Skulltrooper. Det är en OG. Japp. En kill har en Gavrid och en Aerial. Han är OG när det är bak. Jag har nästan nästan. Man jag hade. Jag hade lätt att sätta en ny komma. Jag hade dock skjuta den här med 50. Aye.
ديار اوجي ها كوكا يا ساي ريفايفا يا تاران يا تاران ريفايفا يا اي يا تاتا سكول سوبر كيلر ها كوكا Vad koka, koka man! De kokar! Jag är svär, de kokar! Jag är svär, de kokar nu! Jag dödar skålchippen så lätt! Big shield! Nej, inte big shielden! De kokar 100%. Jag revar dig så perfekt! Gör! Man kan inte kra... Skojar du, man kan inte... Tack! Jag har redan haft reloadet. Utanför med sniper. Ey, någon sticker dit också! Någon sticker dit därifrån! Därifrån, därifrån! Ey, vi går på toppen först sen vi har height! Gå på toppen, gå på toppen! Vi får height! Ey, vår högsta huset! Här, här, vi får height! Vi får height där, vi vill det! Såg du det där jumpet? Såg du det där jumpet? Här, här, här! Vänta, jag tror jag kan... Kan du... Jag kan få det. Jag går tillbaks. Jag kommer få det. Jag kommer få det nu. Jag kommer hinna. Japp, jag är inte. Var är de? Jag får snipa dem. Mark. Jag snipar ut från luften! Jag sniper två personer! Alla är cracked! Det borde... Jag sniper en kille! Push! Det var små trä! Grab it your... Let's go, jag crackar mamma. Jag fick 5 kills, jag fick 3 kills, vi har 5.